På tidiga 90-talet bodde jag ett år på en korsås i Estland. Jag forskade till en doktorsavhandling i antropologi som handlade om historiskt minne på halvön där jag bodde. Jag såg i första hand hur kommunismen hade skapat ett samhälle utan samhällskritik. Ett samhälle av historielöshet och passivitet. Utan det otal kritiska diskurser om till exempel feminismen och patriarket, om mänskliga rättigheter, om homosexuella rättigheter och om gränserna för samhällets ansvar och makt som vi långsamt byggt upp i västvärlden. Det var på korsåsen jag beslutade att skapa min egen stiftelse med fokus på mänskliga rättigheter. Jag är glad att jag hade möjlighet att göra det. Men solidaritet med utsatta behöver inte vara finansiellt. De franska och belgiska amnestigrupperna som skrev till min man Eric Abraham, som då 1976 var husarresterad som journalist i apartheid Sydafrika, sa att det stödde honom i solidaritetens namn. Den solidariteten från främlingar var oväntad och betydde mycket i ett sammanhang av isolering och dödshot. Jag är för att statliga medel används för att bygga upp demokrati och mänskliga rättigheter i världen. Men jag tror också på idén om civilsamhället, att mångfaldet i sig har ett värde. Idén att statens välgörenhet fungerar bäst tillsammans med andra intressen och organisationer är kanske mer kontroversiell i Sverige än i Storbritannien och USA. En svensk journalist som intervjuade mig för ett år sedan skrev i sitt första utkast att välgörande stiftelser i praktiken betyder, jag citerar, att privatpersoner utifrån egna övertygelser kan besluta om medel som annars skulle ha delats ut av demokratiskt valda politiker i enlighet med folkets vilja. Men om vi intar positionen att staten oproblematiskt reflekterar folkets vilja är det lätt att glömma till exempel Sveriges sterilisering av kvinnor som ansågs promiskuösa eller svagbegåvade, ofta stämplade som så kallade tattare. Eller Norges historiska uppsamling av romer i lager. Eller Schweiz och Australiens tvångsadopterade barn. Sverige, Norge, Schweiz och Australien. Demokratier, alla. Vi glömmer staters, även demokratiska staters, dubiösa roll. Vi glömmer också hur lätt folkets vilja böjs av propaganda och hur den kan mobiliseras som ett vapen. Bolsjevikerna brukade säga att för att göra omeletter måste man krossa ägg. Och när man fäller träd faller flisorna. Vasily Grossman i boken som på engelska har titeln Everything Flows skrev om den politiskt skapade ukrainska svälten under Stalin och den sovjetiska synen på de så kallade kulakerna, de rika bönderna. Bolsjevikerna, skrev Grossman, jag citerar, hade kommit att tro att kulakerna var onda, att det var bäst att inte ens röra dem. De ville inte sitta och äta tillsammans med de där parasiterna. Kulakernas handdukar var smutsiga. Deras barn var äckliga. Deras unga kvinnor var värre än löss. Aktivisterna såg på människor som förlorat allt de hade, som om det vore kor eller svin. Svåra brott mot mänskliga rättigheter börjar med avhumaniserande propaganda. Bara när människor beskrivs som råttor, som kackerlackor, som ohyra, kan det dödas som ohyra. Efteråt, i rättvisans process, rengörs språket. Dödandet blir mord, grupperna blir individer och omskrivningarna blir beskrivningarna. I Nazityskland och Rwanda var den avhumaniserande propagandan central. Men det var där också i Sovjetunionen, i Maos Kina, i Pol Pots Kampuchea, i slaveriet, i belgiska Kongo och på många andra platser och i andra tider. Vi har gjort framsteg i den globala dialogen om det avhumaniserande språket, bland annat inspirerat av Sydafrikas sanningskommission och reparativ rättvisa. Men potentialen för avhumanisering finns som ett virus i de flesta samhällen. Som vi ser i Sydafrika nu. 6 utlänningar dödade efter att Zulu, kung Goodwill Zwelithini, sa att utlänningar borde deporteras. Vi måste ta hand om lössen i vårt hår, sa han. Det tidiga 90-talet när jag grundade min stiftelse var både en tid av hopp. Sovjetunionen, Sydamerika och Sydafrika demokratiserades
och en tid av folkmord i Jugoslavien och Rwanda. Grupper som Amnesty och Human Rights Watch växte och många nya mänskliga rättighetsorganisationer skapades. Individer och privata stiftelser som Open Society Institute, grundat av George Soros, och The Ford Foundation var djupt engagerade i mänskliga rättighetsrörelsen som sågs som ett komplement till den fria pressen och rättsväsendet. Rörelsen var medvetet oberoende från staten och kunde inte vara något annat. Mänskliga rättigheter är principer som reglerar statens makt och oberoendet är nödvändigt. Folkets vilja, statens vilja och mänskliga rättighetsprinciper och värderingar är inte alltid samma. 90-talets hopp förstördes av terrordådet 9/11 2001. Chocken och sorgen spred sig över världen och det fanns tyvärr också en viss triumfatorisk anti-amerikansk anda. The Patriot Act, den amerikanska legaliseringen av tortyr och invasionen av Irak följde. The Fog of War, krigets dimma, som vi nu vet, dolde många av CIAs brott mot mänskliga rättigheter, utredda i detalj i Dianne Feinsteins Senate Intelligence-rapport. Samtidigt blir Ryssland och många av dess grannar allt mer odemokratiska. Foreign agent-lagen i Ryssland och i många andra länder minskade möjligheter att stödja mänskliga rättigheter där. Mord och attacker på granskande journalister, på homosexuella, på advokater som kritiserade korruption blev allt vanligare. 2006 mördades Alexander Litvinenko, före detta FSB-agenten som flytt till England och nu arbetade för MI6 i London. Han dog av poloniumförgiftning, med största sannolikhet mördad av FSB. Den arabiska våren som började med så mycket hopp gick under. Libyen, kaos. Egypten, än en gång en autokratisk stat. Syrien, ett fruktansvärt inbördeskrig. Tortyr, kemiska vapen, miljoner flyktingar, många i Sverige. Och från detta kaos kom IS. Och med IS kom en sorts våld som var så extremt och så koreograferat. Mord som såg ut som musikvideos. Att till och med Al-Qaida kanske opportunistiskt opponerade sig. I år firar vi 20-årsjubileum i min stiftelse. Och denna veckan har jag för första gången blivit nämnd med foton och adress i en nazistisk hatblogg som spred sig till andra i samband med vårt stöd för Hope Not Hate, en organisation som arbetar mot främlingshat. Jag kallas för en judeparasit. På vissa ställen en islamistisk judeparasit. Nazisterna, liksom terroristerna, slåss för sin intoleranta ideologi, sin egen form av förvriden solidaritet. Det finns en känsla av våld i luften efter Breivik, efter Paris, efter Köpenhamn. Många människor i Sverige undrar om den öppna och generösa flyktingpolitiken kan vara destabiliserande eller till och med farlig. Folkets vilja och statens vilja glider isär. I England har staten följt folkets vilja med mycket begränsade flyktingnummer. I samband med ett av projekten vi arbetar med besökte jag Jarlsrud, ett av Englands flyktingcentrum. Det ligger i ett militärt komplex omgivet av ett högt metallstaket med taggtråd. Flyktingarna är inlåsta. Kvinnor med barn har en separat avdelning med en mycket liten gård. Det fanns på den tiden inte en leksak på gården. Fångvaktarna hade lagt beslag på kvinnornas dagböcker innan vi kom. En olaglig akt som organisationen vi stödde hade protesterat mot. Några år senare, 2014, blev det kort skandal i England när en kanadensisk medborgare, Alois Dvorak, en gammal man på väg till sitt hemland Slovenien via London, blev arresterad på flygplatsen och taget till ett fängelse för flyktingar. Han dog där på en brits i handbojor, inlåst. Hur kunde detta hända, frågade journalister. Men hur kunde det inte hända? I ett system där flyktingar behandlas utan respekt
och utan medkänsla eller solidaritet kan en gammal man på väg till sitt barndomshem bli behandlad som en brottsling. Flyktingar behandlade som brottslingar. Var fanns statens solidaritet då? Allt detta under Labour av, som den svenska journalisten sa, demokratiskt valda politiker i enlighet med folkets vilja. Men den viljan är inte alltid förenlig med statens vilja och ansvar. Eller de principer och värderingar jag tror på och stöder. Mänskliga rättigheter, tolerans och solidaritet. Tack.